Donc, de... avec... Ja, vad ska vi ge för betyg på det här idag då, tycker du Peter? Ja, en femma tycker jag. En femma. Morgan då? Ja, en tia. Du säger en tia. Har Maria något betyg? Ja, en femma. Ja, femma där. Mm. Vad är för betyg där borta då? Vadå? Hur högt betyg sätter du på korven idag? Det är högsta betyg på det. Mm. Det är bra. Riktigt bra, Micke. Ja, det tycker vi om. Mm. Jag åt den. Det var alltså vår mästerkock Micke som hade lagat ugnstekt falukorv med potatismos. Och bostongurka kan man väl säga. Ja. Mm. Nästa gång får ni träffa en ny mästerkock. Ja.